Ja, men man pratar med mig. Stoppa mig på gatan, skicka en tweet @_e. Eller så kan du också gå in och nominera med en motivering på sajten hetastialmedalen.se. Digitaliseringen. Bara för 4 år sedan så gick det inte ens att registrera ordet i kalendariet. Och 2014 så fanns det 58 aktiviteter. Och i år här räknat så finns det 420 aktiviteter registrerade under begreppet digitalisering. Ja, men låt oss slippa paneldöden med de här 8-radiga panelerna. Liksom. Jag hoppas ju att vi går mer mot seminarier som involverar. Exempelvis är ju vi med på House of Hacks Visby, där vi samlar en rad aktörer för att ta del av deras erfarenheter, byter idéer. Och det ligger en enorm innovationskraft i det. Och för mig är det en del av Almedalsandan. Jag tror att man ska tänka budskap och inte budget. Fjolårets vinnare Rotlös tyckte jag var störst. Snyggast var absolut Antje Jacqueline. Smartast skulle vara, tyckte jag, Skuggakuten var. Men framförallt godast var Almedalsdrinken.